Hejsan på er, eller god morgon, eller vad ni vill säga. Klockan är 12:30 och jag har gått upp precis. Alltså, vill ni veta, jag har blivit helt besatt av att kolla på Big Brother. 2012 kollar jag på nu, när Annika var med. Annika Englund, för att jag kollar ju på henne på liksom så här, överallt. Och Instagram och blogg och YouTube och hit, ditten och datten, ni vet. Och jag tycker om henne jättemycket, så att jag kollade på henne. Jag vet inte vad det var för någonting, men det var något på YouTube. Och sen kom det upp så här Big Brother som ett förslag, och då var det typ avsnitt 21 och jag bara, men gud. Och sen så började jag kolla från början, så jag är på typ avsnitt 40, ja men typ 50 är jag på. Så att jag har kollat asmycket nu. Så jag blev helt fast, så jag gjorde det direkt när jag vaknade och pluggade lite och glömde bort helt att jag skulle vlogga idag. Men jag har inte gjort någonting, jag har inte ätit frukost eller något. Så att jag ska gå in och göra det nu. Jag har jättemycket kläder här i min fåtölj också. Som ska jag in, och sen har jag lite så här påsar och sånt där. Alltså jag har min pojkväns tröja och ett par jättefula byxor på mig. Men ja, skitsamma. Alltså ni ser, det ligger liksom så här choklad överallt och chips och kuddar som jag ska bädda i och... Ah, gud. Men ni kan ju bara gissa varför jag ska vlogga idag. Jo, för att Alice kommer hit. Alltså hon har varit med i varenda vlogg nu och jag har glasögon, om ni inte visste det. När jag typ kollar på tv och sådana där saker, men jag har haft väldigt mycket problem med min syn och med mitt huvud på senaste, så jag måste använda dem hela tiden, vilket inte är kul för jag gillar inte dem. Men skitsamma, jag ska... gå in och käka nu. Jag kanske käkar här ute för att jag måste städa och sånt där. Och kolla, jag tappade ett örhänge. I natt. Och jag hittar det inte. Bra. Ursäkta för att det ligger massa grejer här. Och oh, det är så stökigt. Min dator är jättedammig. Jag har inte använt den på jättelänge. Vilket jag måste jobba lite. För att jag har faktiskt lite mejl att svara på. Om, alltså gud, det låter så konstigt att säga det. Men jag har hämtat min frukost. Proviva. Och yoghurt med müsli. Jättegott. Nu så har jag städat lite. Jag har bäddat rätt. Dammsugit bakom sängen, ni vet allt sånt där, har ställt undan stegen lite för att den är ju så i vägen när den står så här. Och jag har satt på min annan tröja, den här är från Bondelid, som är typ så här 3/4 eller vad man säger, väldigt skön och fin och så. Jag ska plocka rätt här, sen ska jag sminka mig, för Alice kommer väl om någon timme eller så. Men jag måste dra ner när jag sminkar mig eftersom att det blir så olika ljus annars. Fruktansvärt gult ljus här. Jag fattar inte varför. Jag har sminkat klart mig nu. Jag har filmat in lite klipp. Jag hoppas att ni gillar. Alltså, ni får gärna trycka på tummen upp ifall ni vill att jag ska fortsätta göra såna här vloggar där jag filmar med min systemkamera och gör lite småklipp med musik och så. Jag tycker att det gör vloggen lite extra speciell och liksom ännu bättre. Så att jag tänker att jag provar att börja med det här, helt enkelt. Nu ska jag plocka undan lite här, bara lite så här små grejer, ställa tillbaka förstärkaren som ni ser står där borta och bara är i vägen. Och sen ska jag bara vänta på att Alice kommer, jag ska byta om mina byxor. Makeup spray, setting spray har jag inte tagit, är jag dum eller? Jag kan inte överdosera med setting spray för att den är slut. Hör ni, var lite där kvar. I'm crying. Oh, ja. Jag har hittat ett par nya örhängen, så här ser de ut. Jag tål inte örhängen typ. Alltså mina hål växer igen hela tiden bara för att. Så att jag... Det varar hela tiden även om jag har äkta eller oäkta. Och jag tvättar rent och sånt. Så att jag vet inte.
Jag är beroende. Jag måste höra. Nu har jag plockat undan lite, eller inte så där mycket, men jag har bara liksom... Ja, men det är väl lite så här grejer som lite tvätt och sånt jag ska tänka. Eller inte tvätt, men kläder. Jag ska spela in lite musicals. Jag har spelat in några nu, men jag ska spela in någon mer för att det är många som liksom vill se hur jag gör och sånt. Och jag gör inget speciellt, men... Ja, så här håller jag om ni undrar. Alltså, det ska jag låsa här. Så att lillfingret är här under, mellan de här. Och sen så har jag ett pekfinger fram och sen så, ifall jag, så har jag på timer. Och sen ifall jag vill pausa så trycker jag bara så. In och hämta mat nu. Och jag har precis kommit. Men jag tänkte inte säga någon alltså, speciell grej förutom att I love her so much and when he, she, what? När hon ser detta så kommer hon bli jätteglad. Nej, kanske inte. Ja, i alla fall fan, varför pratar jag för? Alltså, jag vill bara filma någonting för att jag vill bara säga att Moa är världens bästa människa och jag vet inte vad jag skulle göra utan henne och... She's my best friend. Så... Ja, nu vet ni det. bye! Nu har Alice kommit. Standard grej att säga i vloggen. Alice kommit! Men jag har tagit in lite lunch och vi kollar på Big Brother. Ja... Jag ska käka. Jag har inte käka något. Sen ska väl vi kanske typ handla eller något. Vi får säkert skjuts. Fast inte för dit. Nej, för helvete. Det har inte jag varit. Nej. Nu ska vi gå till Kronhallen som samma gamla visa. Så här. Fy fan, vad kort då. Nej. Moa är på toa. Yes. Åh, varför började jag ens filma? Jag ångrar mig sekunden efter jag trycker på så här. Klappan, ja. Skitsamma. Hon har fått toa nu, i alla fall. Bra, hej då. Jag har inte vågat, jag orkar inte så här. Jag vet. Okej, vi ska gå till Coop. Ah, hej! Så ja. Istället. För ja, min mamma ska hämta oss och sånt där. Så bra. Palla går till Kronos, så mycket folk där liksom. Nu har vi varit på Coop och köpt chips och kolla vad vi hittar på Coop. Sån här. Det här är så gott. Pink citrus lemonade. Den här är asgod. Ja, och så köpte vi sour cream chips och lite godis, inte så mycket för att Coop suger. Men lite grann. Yay. Det här har jag druckit på Ja. Pappa löd. Alltså hörni, vi har spilt ut våran dricka. Kolla här. Alltså jag skakar den här för vi tänkte liksom att det här var som Snapple. Alltså jag har druckit sån där innan, men vi tänkte liksom så här bara, men gud Snapple för att alltså och vi tänkte fort helt enkelt så vi skulle öppna så jag skakade liksom den. Och sen öppnade jag så det vart fucking everywhere. Alltså kolla här. Och hela golvet, hela bordet, ända bort alla mina kläder. Hela mig, alltså... Oh, gud vad vi är dumma i huvudet. Ja, men god var den i alla fall, så... Vi fick ju med det på film som ni såg, fast ja, vi skulle göra en timelapse. Det blev en annan slags... Ja. Nu ska vi gå in och äta mat. Antingen tacos eller fläskfilé, vi vet inte. Men det borde inte vara fläskfilé, för det tog så kort tid. Ja, tacos. Men jag är sugen på tacos, men jag vet inte. Ser ni förresten att jag har silverschampo ner mitt hår så mycket kallare och ljusare nu? Ska vi vara live sen? Ja. Som vanligt. Men det är kul. Okej, men nu ska vi gå in och käka. Nu är vi ute och går. Vi ska filma lite så här. Timelapse kanske. Åh, vad solnedgången. Men vet ni hur fort det går? Ja, men timelapse är bra på solnedgång. Ja, jag vet. Ja, men lite såna där småklipp som ni får njuta av. Och kanske spela in musicals och sånt utomhus. Vi har så här mjukisbyxor och samma skinnjacka och sånt där. Gråa tröjor.
goals. Hoppas ingen är där bara. Klockan är 20.08.07. Och så här ödebor jag. Du har landet gränsen. Alltså, jag vet, alltså jag bor inte på landet. Men alltså jag bor, om man går rakt över så är det ju land där. Eller vad fan man säger. Inte landet riktigt, men det är lite så här. Lite skog. Det är inte järden. Land. Järden liksom så. Så ja, här borta är lekparken. Alltså det tar en minut att gå. Jo. Som har frågat hur vi träffades. Det är nu mycket vi syns, men vi träffades Periscope. Ja, du hade lives, jag skrev ibland, kollade. Jag tror inte det är fokus. Ha? Jag tror inte det är fokus, man kan säga. I alla fall, skrev och kollade. Sen så vi började snäpa och sen så hade vi dagar. Just det, vi pratade, vi började snacka för att jag var ledsen och du var ledsen. Ja just det, och så ringde vi. Ja just det. Och sen så träffades vi och vi hade så jävla kul. Ja. Alltså vi ska, jag har aldrig skrattat så mycket. Fy fan vad kul vi hade verkligen. Oh my god. Så vi har varit sen dess. Alltså... Now she's my best friend. Nej men alltså så här, att ingen av oss klickar med folk så här, alltså så här. Verkligen inte. Och så bara... Ja, men det kanske var där lite som gjorde att vi klickade. Ja. Den kommer jag missa. Nu har vi filmat lite och sittit och tagit bilder och sånt där. Ni kan följa oss på Instagram. Vi heter så här på Instagram. Det står där och där. Ja, exakt. I alla fall, kolla vad fin solen är. It's so beautiful. Men ja, det här huset är fett fint. Ja, det är tack. Okej, men vi ska i alla fall gå hem nu. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi ska väl typ kolla. Vi kan kolla någon film eller vad som helst. Något roligt. Nej, vi kollar aldrig film. Nej, vad lekiga. Alltså vi är så här jättetråkiga. Efter att ni har sett den här vloggen kanske ni tänker att vi är fett inspo som filmar sånt där. Det är vi inte, vi bara försöker. Jag hoppas att vi har lyckats. Så om ni, om vi har lyckats med att vara inspo, skriv inspo i kommentarerna då. Nu har vi gjort popcorn, lite godis, chips, cola, kolla på Talang. Sen ska vi kolla på Big Brother för att jag är fast i Big Brother. Efter det här, för klockan är ju typ snart 9. Hon är 9:15. Så vi har ju missat 47 minuter, men det gör inget. Så ja, vi ska bara mysa och sånt där nu. Så jag vet jävlar! Inte... jag vet inte hur mycket mer jag kommer så här och filma och så. Men jag filmar säkert sen när vi går och lägger oss och sånt. Så jag har en bra kväll av gubbar. Nu har vi lagt oss. Vi har bara kollat på Big Brother. Och vi ska sova nu. Så jag ska rädda upp. Fattar vad fet och blåka har det. Så ja. Vi har käkat en massa godis och cola. Eller vi har inte käkat kolan, men ja. Nu ska jag... Nu ska vi i alla fall gå och lägga oss. Klockan är typ 12 snart. Klockan är 11:30. Och ja, det ska bli kul. Imorgon tror jag. Ja. Ja. Nu ska jag redigera den här vloggen. Hoppas den blir bra. Hej då!